Vi har alltså match mellan EA och Telia och det är den sista matchen av omgång 6 av gruppspelet. Nu avgörs vem som kommer bli gruppetta av den här matchen. Vi har Valla som spelar Terran mot Olof som spelar Sörgå. Valla har vunnit många matcher som sagt, 3 av 3 möjliga. Och Sörg, eller vad säger jag? Och Olof har förlorat sin endaste match. Ska vi se EA och kolla. Det blir rätt med poängen. Yay. Valla vill göra en shoutout till sin Brohemian Haldén. Till sin bro. Bro love. Och till Mad Mike. Coolest Sörg on the block. Damn, a lot of love man. A lot of love. Så Haldén och Mad Mike fick sin liten hälsning där. Olof har många hejare i chatten dock. Det är många som säger Olof fighting. Och även med lite roliga uttal. Längst ner till vänster alltså, på Taldar i Malta, har vi en blå Sörg som representerar EA. Spelas av Olof. Och om de skulle vinna AVGL så skulle alltså pengarna gå till stödföreningen för Barbro Johanssons fond för utbildning av flickor i Tanzania. Mot en röd Terran som spelar högst upp till höger representerar Telia. Han heter Valla. Och Telia skulle då ge pengarna till ren idrott. Det är 38 000 kronor som då står på spel. Och så vill jag tacka Bredbandsbolaget, Combitech, Kruna, Telia Fabrication Games och Fula Fisken som då är huvudsponsorer i den här tävlingen. Som har gjort att vi har en fin pot på 38 000 kronor. Visma hejar på Olof. Wow, så Visma är alltså på EA:s sida och det är klart för att Visma har en chans att bli tvåa om Telia skulle förlora. Så det står oerhört mycket på spel den här matchen. Olof sprider ut sina overlords och det är det här vi tycker om. Sprid ut dem tidigt från början så att han får dem här bakom så småningom. Och han kan då få den här jätteviktiga scouten han behöver. Han går hatchery först och vi glömde produktionsfönstret. Men nu är den uppe. Haha. Och det står alltså 1-1 mellan Telia och EA. Här kommer spaningpoolen för Olof och vi kommer se en ekonomisk början för Olof. Valla väljer att väga av redan i choken här framme istället för att ta den här riskiga stora feta rampen som är helt omöjlig att valla av förutom Valla vallar inte av. Ah, så dålig pan! En reaktor kommer igång här i alla fall. Valla får försöka skjuta med sin lilla marine här och det kan han hålla ett stund. Men den här kommer att köra en cancels på och förmodligen försöka fly med sin lilla drone. Så att han får tillbaka pengarna i alla fall. För just de här två marinesen kommer ju döda den när som helst. Och det är inte så att den här stoppar den på något sätt. Så. Nu kommer i alla fall expansionen för Valla. Och Olof gör det så snyggt. Han kör en cancel och hinner göra en extractor till. Så han ser expansionen och han ser oh snap. Min motståndare gick alltså fast expand också. Och som Zerg så vill du alltid ligga steget före. Så då får vi se om Olof kommer välja att ta en tredje. Eller om han väljer att försöka vara aggressiv och offensiv. Valla scoutar i alla fall Olof. Han har full koll på vad som händer här. Han börjar röra sin lilla gubbe här. Fyra links kommer upp. Ytterligare fyra links är på gång. Och de hinner alltså döda den här lilla SCV:n. Som kanske hinner fly en stund i alla fall. Men som sagt, nu är frågan. Kommer Olof att ta en tredje? Eller? Nej, han kommer inte ta en tredje. Han kommer istället kanske försöka straffa Valla. Men då skulle jag behöva metabolic boost om jag var du. Men nu är gasen på i alla fall. Oj, det knakar till hela huset. Jag tror det blåser jättemycket ute. Olof mot Valla. Och Olof tar lite lugnt med sina links. Samlar dem här uppe. Och nu kommer metabolic boost igång. Vi har nog med gas, fortsätter han pumpa gas? Nej, han har plockat alla sina drone från gas. Kommer inte bli några bangnis, kommer inte bli någonting. Utan han kommer pumpa en sån vidrig mängd av links. Vi ser redan nu, 14 stycken links kommer. Och det här kan bli lite jobbigt för Valla. Som inte har nog med skydd faktiskt. För att skulle han få en surround med sina links på den här bunkern. Inga lagen, inga reparationer, ingenting. Alldeles för få marines. Så kan faktiskt Olof avsluta den här matchen oerhört tidigt. Men det var det mest kommer troligt att vara. Kommer vara en tidig press från Olof för att sätta press på Valla. Och förmodligen inte mer än så. Jag tror inte Olof förväntar sig vinna matchen på det här heller.
Utan dra ut en liten link till varje torn. Han vill ha full map control och vänta på att Metabolic Boost kickar igång. Och nu är han tillbaka i gasen. Han kommer, ska vi se vad han tar beslut att göra när gasen kommer han att göra. Och nu, kolla nu. Det här är väl nackdelen med att ha en kontrollgrupp. Han hade spridit ut en link till varje torn. Sen hade ju ni alla samma kontrollgrupp, så att allihopa gick tillbaka i samma kontrollgrupp och tappade alla torn. Det är liksom. Men nu väljer Olof att gå in i alla fall. Och han hinner faktiskt få sin STVs till surrounden. Omringa bunkern, så han kan inte komma åt bunkern. De här Marinesen kommer göra fruktansvärt med skada. Helionen kommer upp och de här Linksen kommer inte ha mycket chans. Han får visserligen otroligt många drones och kan faktiskt ha så många Links att han hinner försöka få kanske en Helion till. Men nej, kolla, bunkern är helt oskadad. Den är splitter ny. Ja, jag skulle vilja titta hur många kills de har, Marines har. Men 5 enstaka SCVs dog av det där. 28 Links dog av det där. Otroligt stor fördel för Vala i den där fighten. Så att det där var inte riktigt bra av Olof. Han borde ha sett att hinner inte jag få en surround på den här bunken och hinner jag inte komma in här, då borde jag gå hem. Han hade kunnat behålla alla sina Links. Han hade fått betydligt bättre. Och nu kan vi se 2 Spinecrawlers. Mycket korrekt. Han såg ju sin motståndare har Helions. Vad behöver du då? Jo, du behöver Spinecrawlers. Och positionera om de har Spinecrawlers. Kommer han att hinna göra det? Gräv ner dig, lilla Spinecrawler. Annars kommer det... Jag vet inte fan, det är 12 sekunder för att gräva sig ner. Nu är det alldeles för sent. Han kommer försöka få en surround med sina Links. Och han köper sig lite tid. Han köper sig lite tid. Och Helionen jagar faktiskt Linksen. Och det är bra. Det här föredrar faktiskt Olof. Än att han ska dö med sina dreadronsar. Men Blue Flame är färdig för Valla. Och det gör riktigt, riktigt. Och först nu kommer den här och gräver ner sig. Och han drar alla sina drones. Och det är Blue Flame på de här Helionsen. Det gör så ont på dronesen. Och de här spankrar sig på så fel position. Och Helion som är bara gjorde egentligen för att stressa Valla. Eller Olof. För att stoppa för speed control, så blev det istället en total vinst för Valla. Och det kommer att räcka med de här Helions för att ta den här matchen för Olof. För nu ligger Olof så dåligt till. Han kommer hinna förlora så många drones med. Han försöker dra sig på, men de är i alla linjer. Och det här kommer göra så ont. Och han förlorar så många drones. Han har förlorat 26 drones än så länge. Och det gör det otroligt svårt. Och nu kommer GG från Olof och Valla ta matchen för Telia. Och det blir 2-1 till Telia. Och det där var bye. Bye. Nej, förlåt. Det blir 2-1 för... Jo, 2-1 för Telia. Där Olof kunde inte riktigt kontrollera de här Helionsen som kom och totalt köttade honom. Han hade riktigt dålig beslut av att försöka gå in med sina Links. Han skulle ha behållit sina Links. Han skulle aldrig avancerat med sina Links där. När han såg att bunkern redan hade massa SCVs runt sig. Han såg att han inte kunde komma in i basen. Gå hem med dina Links. Spinecrawlersen skulle aldrig ha flyttats där heller. Den var för sent nedgrävd. Han försökte köpa sig tid. Och allt gick Vallas väg. Allt gick emot Olofs väg.